Vitryssland. Mot kapitalism och diktatur. För internationalistisk solidaritet upplagt den 21 november 2020. Relationskommissionen för de internationella anarkistfederationerna, KRIFA, uttrycker sitt internationalistiska stöd och solidaritet med det vitryska folket strider mot Alexander Lukasjenkos diktatur. En massrörelse där våra andra vitryska anarkister deltar. Situationen i Vitryssland hänvisar till den autokratiska diktaturen som har varat i 26 år och den nuvarande ekonomiska krisen, hälso- och sjukvården. En våg av protester har fyllt landets torg för att kräva diktatorns tillbakadragande. Som anarkister brinner vi inte för debatten om huruvida det senaste presidentvalet var rättvist eller inte. Det är helt enkelt tydligt att folk i Vitryssland säger tillräckligt är tillräckligt. De vill inte längre ha en regering som svälter dem, slår dem och förtrycker dem. Vi står i solidaritet med de politiska fångarna i Vitryssland och kräver att de omedelbart släpps. Vi kräver också att alla arbetare som har tappat sitt jobb för att delta i strejker eller protester återinsätts, och vi uppmanar omedelbart att upphöra med förtrycket. Vi fördömer våldet och missbruk av den nuvarande politiken och regimens militära eller paramilitära styrkor som godtyckligt kvarhåller, slår och torterar sina politiska motståndare. Vi kräver att en auktoritär maktfaller som är en sorglig kvarleva av det före detta Sovjetunionens totalitarism, som fortsätter att fungera som ett vapen för den militära strategin i Putins Ryssland som använder sitt grannland som ett militärt fotfäste. Men på samma sätt som vi motsätter oss ryska militarismen i Vitryssland, motsätter vi oss också militarismen för Atlanten, NATO, i Baltikum, tillsammans med alla arméer och alla krig som staterna leder mot folket. På samma sätt tror vi inte på den aktuella retoriken om västerländsk frihet eller på en möjlig medlingsroll för Europeiska unionen. Den enda roll som EU har är att hantera den europeiska kapitalismens intressen och det är därför vi som internationalister motsätter oss denna institution. Tvärtom kräver vi internationell solidaritet mellan alla arbetare, förtryckta folk och alla sociala rörelser som begåtts i öst och i väst, med fackförening och arbetstagares rättigheter, med rätt till frihet. Bostäder, med feministiska och hbtq-mobiliseringar, med försvar av marken och miljön mot spekulanter, med solidaritet och ömsesidigt hjälp av människor, med ockupationen av rymden, med produktion av alternativ kultur och med försvar av det civila samhället, med alla friheter, mot exploatering och auktoritarism. För att bara nämna några av våra favoritaxlar för social intervention. Endast folkets direkta deltagande i striderna nedanifrån kan göra skillnad och producera en rörelse som går längre än att ersätta en gammal regering med en ny, mer eller mindre korrupt, mer eller mindre auktoritär. Bland alla andra utmaningar som mänskligheten står inför har den nuvarande pandemin bekräftat att staten och kapitalismen inte fungerar när det gäller behovet av solidaritet. Det är hela samhället som måste förändras mot jämlikhet och frihet, och anarkism är mer än någonsin det alternativ vi föreslår för att uppnå detta. Relationskommissionen för de internationella anarkistförbunden, EAFIFA,